Vi behöver ha fler personliga ombud som gör att man får hjälp när man har omfattande behov att navigera rätt i, i vården. Där många, det ställs idag väldigt höga krav på den sjuke för att man ska, själv ska driva sina vårdbehov. Och Så kan vi inte ha det. Dels skulle vi vilja se en nationell satsning så att man verkligen får psykiatriambulanser över hela landet, inte bara på vissa ställen. Vi ser att det på väldigt många ställen saknas vårdlotsar som hjälper människor med deras vård, deras myndighetskontakter med olika typer av pappersarbete och allt sånt här som man idag måste göra själv eller behöver en anhörig för att lyckas, ja, mäkta med. Stödet vid utskrivning måste bli starkare. Psykiatrin måste satsas på. Den har varit osynlig alldeles för länge. Det måste vara lika självklart att man får hjälp med sin psykiska hälsa som man får med sin fysiska. Vi måste också öka kunskapen i att det här faktiskt väldigt ofta sitter ihop.